Har du någonsin lagt en vitlöksklyfta under din kudde? Förmodligen inte. Men i den här videon vill jag visa dig varför du bör göra det oftare i framtiden. Vitlök är nämligen inte bara lämplig som krydda och mat, utan du kan också använda den för att få en vilsam sömn. Ta en vitlöksklyfta och lägg den under kudden. Om du vill förstärka denna effekt kan du också ta flera vitlöksklyftor. Ta bara 4 eller 5 och lägg dem under kudden. De ska i vilket fall som helst vara täckta av skalet, eftersom det annars kan uppstå missfärgningar. Vitlök har en lugnande effekt på grund av sina svavelhältiga ingredienser och hjälper dig därför att sova. Vitlöksdoften tränger in lite genom kudden, vilket faktiskt påskyndar insomningen. Till och med sömnkvaliteten på natten förbättras tack vare vitlöken. Allt för att du har lagt denna vitlöksklyfta under din kudde. Om du har svårt att somna eller sova hela natten och vaknar ofta, kan vitlök hjälpa dig. Har du vitlöksklyftor hemma? Prova då det här lilla tricket och se hur din sömnkvalitet förbättras. Som sagt, se till att skalet fortfarande sitter kvar på vitlöken så att du inte får några missfärgningar på sängkläderna. Vill du också veta varför du ska ställa en citron bredvid din säng? Ta sedan en titt på videon som jag länkar till här. Om du gillade videon skulle jag bli väldigt glad över en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på denna kanal och aktivera klockan så att du inte missar några nya videor i framtiden.